Vi sitter här nu vid bordet med Charlotta Enebäck som är professor och kan mycket om det här och forskar på det. Och Stefan Brandt är med här också. Vad är det som händer i huden? Det är så att vissa avgränsade fläckar i huden, eller plack som man säger, så delar sig cellerna väldigt, väldigt mycket snabbare än normalt. Mm. Samtidigt så kommer det mängder med inflammationsceller in i huden och så bildas det mängder med nya kärl. Mm. Så det är en otrolig aktivitet i de här fläckarna, en väldigt kraftig inflammation som också väldigt väl avgränsar och som då håller sig stabil över tid också kan det göra. Mm. Alldeles stilla. Det började ju när Elinor var bara 4 år gammal. Är det genetiskt från början? Det är genetiskt. Man ser i familjematerial också, man gör tvillingstudier, att det krävs alltså ärftliga faktorer för att få psoriasis. Mm. Ofta ser det inte i varje generation man ser det, men man kallar det för komplex nedärvning. Många gener samverkar med omgivningsfaktorer. Psoriasis har det gemensamt med andra inflammationssjukdomar. Att det har många viktiga ärftliga komponenter. För att du har ju försökt allt. Man blir ju specialist på sin egen sjukdom. Jag vet att du har försökt. Kortison är det du har vanligtvis har fått. Alltså det får mig ju ofta. Det fick ju när jag var mindre liksom. Och det har jag inte så bra erfarenhet av. Jag gillar inte det för det blir så kladdigt. Och så ska man lägga innan man går och lägger sig. Mm. Och så fastnar du vet allt på huden. Man, även jag gillar det inte alls. Alltså. Vad är det som har hjälpt då? Det är solen och saltvatten är det som har hjälpt mest. Men jag skulle nog säga att det största läkemedlet är jag själv. Typ. Mm. För att jag har mått bättre. Alltså nu mår jag bättre än vad jag blir innan. När du blir stressad så blir det mycket mer. Men inte bara stress utan psykiskt om jag mår dåligt i mig själv och så. Det påverkar också jättemycket. Det är väl många triggers, eller hur, som startar igång det här. Det finns ju ett flertal olika som stress är en väldigt viktig sådan. Det har varit svårt att visa i studier, men alla patienter berättar detta, att deras psoriasis blir sämre vid stress alldeles tydligt. Mm. Man kan också säga att psoriasis bryter ut faktiskt som utlösande faktor i samband med en stor stressreaktion eller en livshändelse som man säger. Mm. Jag fick halsfluss tror jag. Ja, och det var då halsfluss, och det var då det bröt ut på mig när jag var liten. Infektion och det är ju så, det är en autoimmun sjukdom som är att kroppen reagerar mot sig själv på något sätt, va? Angriper sig själv. Ja, att inflammationen den är ju inte rimlig och den sitter i huden och den stängs inte av. Nej. Så på det sättet så är det en inflammation som är... Jag vet att det lite grann finns i tarmfloran. Autoimmuna sjukdomar har vi pratat om. Ja, inflammatoriska tarmsjukdomar, det är samma mekanism egentligen bakom och vi kan inte riktigt om det här. Och i det här samma sak där, stress, infektioner, antibiotika, olika sådana sociala grejer ofta är först. Men hur väl informerade är läkare? För du har ju varit lite besviken ibland, för det blir bara ta kortison här. Så. Det finns ju andra läkemedel nu som har kommit fram, biologiska, som är förmodligen rätt dyra läkemedel. Ja, det är det. Vad som har hänt de senaste 10 åren är att vi har fått reda på, vi har ny kunskap om att psoriasis också innebär en risk för hjärt-kärlsjukdom. Och den här kunskapen har inte riktigt nått ut överallt. Och vi är glada för att WHO, Världshälsoorganisationen, förra året uppgraderade psoriasis till en allvarlig kronisk sjukdom. Mm. Och det innebär att det kan sätta press på länder att faktiskt uppdatera sig. Och också, vi hoppas mycket på Socialstyrelsen att de ska skapa nationella riktlinjer. Men de som sitter och tittar, för det är många som lider av det här. Mm. Och då är frågan... Vad är det för de här biologiska läkemedlen? Gör de skillnad helt enkelt? De är väldigt effektiva många gånger. Har du provat det? Jag har provat ett biologiskt i min tonår. Men jag var ju deprimerad och mådde jättedåligt då. Så att jag fick inte den effekten som jag ville. Men jag tror att det berodde på att det var så mycket som var emot. Det finns andra biologiska också. Så man har ju många olika behandlingar som man kan välja på. Men jag har uppfattat att det är svårt att få biologiskt från läkarna. De vill att man ska gå den här trappan och ta typ kortison, sen ska man solterapi, sen är det metotrexat, sen är det alltså... Men det är samma sak överlag med det här tyvärr. Reumatisk sjukdom är ju samma sak. Där har de kommit längst med ledbesvär. Mm. Och den finns ju med många gånger i den här psoriasis. Det finns något som heter psoriasisartrit som är kopplad. Precis. Du har inte fått besvär med lederna. Jag vet inte. Jag har lite ont i mina fingrar så ibland, men det påverkar inte mig särskilt mycket så i vardagen. Så jag har inte Men då är det väl lättare att få någon som har rejäla besvär med lederna att få behandlingen. Ska vi säga vad artrit är? Artrit är alltså inflammation i lederna. Som reumatism är ju mest känt som kan bli väldigt illa.
det finns ju också vissa som bara har ledbesvären. Mm. Och där är ju som doktor, när man träffar sådana patienter som kommer in, så missar man ju ofta tyvärr diagnosen. Så det tar lång tid innan, ibland innan man hittar vad det här är, just för att det bara lederna. Men om man ska ge hopp inför framtiden, hur långt har forskningen kommit på psoriasis? Det finns väldigt intensiv forskning om psoriasis och det finns mycket hopp i det, att det faktiskt är just nu, sista åren, kommer många nya läkemedel. Då är förhoppningen, att om man prövat ett biologiskt läkemedel, så finns det nu andra som har lite annan profil som kanske skulle kunna fungera bättre för dig. För det är ju så att varje person behöver ju sin behandling. Mm. Och därför behöver vi mycket att välja på. Men nu är det ju så att du har ju försökt så många läkare genom ditt liv. Ja. Är det dålig kunskap? Nu blir du glad när du hör det här, men det här känner inte du till. Nej, alltså jag vet väl inte. Jag känner inte att jag har det största stödet från läkare eller så. Att mitt största stöd i det här med psoriasis, det är från Umeå psoriasis-organisationen. Ja. Ja. Och läkare känner jag att de... Det finns en... Psoriasisförbundet som du nämner har gjort en enkätundersökning på 3500 individer och frågar psoriasispatienter hur de ser på sin behandling. Mm. Och då är det en tredjedel som känner sig nöjda och en tredjedel är inte nöjda och den sista tredjedelen får ingen behandling alls. Nej. Så det är som jag får ingen behandling alls nu. Nej. Så det är det finns en kunskapsbrist och vi måste få ut information. Vi har ju många gånger, Stefan, pratat här om vårdcentralerna som inte... Är det här en sån sjukdom man borde känna till på vårdcentralerna? Eller är det för specialiserad? Och du nickar här. Ja, visst. Det här är självklart att man ska kunna mer om. Och just som du säger, man går till en vårdcentral så vet man det här. Man har lärt sig sen tidigare att man ska bara smeta på kortisonsalvor och den här trappan. Ja, sen är det bra med huden. Och så tänker man inte på att det finns alla följdsjukdomar. Att man verkligen måste hålla det här under kontroll. Mm. För att annars kan man som sagt få långsiktiga besvär med hjärta och så vidare. Så det finns all anledning att verkligen trycka på. Men sen är det väl också så att det är olika landsting när man skickar människor till soliga länder. För det har ju du sagt. Du har till och med gått så långt att du flyttat till Barcelona. Ja. Det skulle jag också kunna göra i och för sig. Men du gör det av medicinska skäl, för du mår mycket bättre. Ja, alltså där är ju solen. Där blir det inte så kallt som det blir här. Så att psoriasisen blir inte så illa som det blir här i Sverige. Och sen på sommaren blir det ju bättre. Liksom. Men då är det inte alla landsting som gör det. Det är en väldigt stor skillnad mellan landstingen. Ja. Och därför är det så angeläget om att få riktlinjer från Socialstyrelsen som ska tala om för landstingen att det här önskar vi. Klimatvård är jättebra för många. Och det kan också få psoriasen att faktiskt hålla sig läkt ett tag efteråt. Mm. Vad är det som gör att solen egentligen, vet man det exakt? Ja, det har en hämmande effekt på cellerna, huden, immunceller och hudceller. Och, det är fantastiskt. Och få nu har vi lärt oss så mycket att det är så farligt med solen, men i det här fallet så är det... Solen mår ju väldigt bra också. D-vitamin också. Mm. Men du, jag tycker din berättelse är så fantastisk. Jag vet inte hur ni kände när ni lyssnade. Nej, men det gör vilken det ju kamp fantastiskt. Och att du vågar visa, verkligen. Men det som är svårt är ju att vara ung och ha de här problemen. Mm. Vad är det bästa? Har du fått någon läkare som du vet hjälpte dig? Där du verkligen kände... För man behöver ju någon som kan hjälpa. Alltså jag hade faktiskt en läkare. Men det var inte min läkare alls. Utan att hon heter Berit. Och hon jobbade på samma avdelning där jag gick. Så hon såg ju mig liksom varje dag. Och hon är faktiskt den som tipsade mig om klimatvården. Och hjälpte mig med det. Så jag fick åka iväg på min första resa. Och det vore ju självklart, tänker jag, du som har jobbat med patienterna. Ja. Att man får en sån, ett sånt stöd. Ja, och att man får samma vård var man än söker i landet. Ja. Vi pratar om lika vård för alla. Mm. Och det är ju egentligen absurt att vi har den här landstingsskillnaden orättvist. Mm. Mm. Och att man försöker dra in på saker. För i långa loppet så hjälper det inte. Du berättar ju också att med sjukdomen sämre så mår man dåligt psykiskt och då förlorar man så mycket så egentligen förlorar man ingenting. Så man håller på småsnålar egentligen. Så ska man veta att biologiska medlen har ju som sagt förut varit krångligt. Då var man tvungen att lägga in patienten och ge dropp. Mm. Idag kan man ge de här mycket enklare att ge och man kan ge dem bara nästan själv, alltså spruta sådana här. Vad ser du framåt här? Den biologiska medicinerna nu, läkemedlen, är så dyra så de kanske snålar på det med att det skulle hjälpa många. Skulle man bli helt bra, menar du då? De är lämpliga för om man har en väldigt svår psoriasis. För det är alltid så med systemiska läkemedel att de innebär biverkningar. Man måste väga risker mot effekt. Så det kommer bara vara så att säga, möjligt för personer om man har mycket psoriasis. Men där är det vad är riskerna? Det sänker ju immunförsvaret så då kan det finnas risk för infektioner. Mm.
Även om de, man har varit oroad för att de riskerna skulle varit högre än vad de själva verket visade sig vara. Men, så det finns många som skulle kunna komma i fråga där. Men sen ser vi också fram emot nya läkemedel för de som har lite mindre psoriasis. Och, om man tittar ännu längre fram, manipulation av DNA där man skulle kunna göra genforskning. Ja, ta reda på vilken det bästa med genforskningen är att om man kan se vad det är, vilken gen som har gått fel så kan man få reda på mekanismer. Och då kan man angripa mekanismen snarare än att försöka läka DNA. Du har träffat andra måste ha betytt mycket för dig. Ja, alltså det är väl det största för att när jag var ung när jag träffat någon med psoriasis så känner man sig så ensam. Och det är det värsta för att man... Man tror man är ensam i världen. Ja, ja, gud ja. Och det är den bästa känslan man kan ha liksom, i det här fallet. Men jag träffade ju personen faktiskt en kille på en fest. Som, ja, han berättade för mig en kväll när vi var med varandra. Han bara, jag måste bara säga en sak till dig innan eller något. Typ. Så jag bara, vadå? Han bara, nej, psoriasis. Och jag bara, alltså det är det bästa som har hänt. Just för att då, alltså det var ju första människan som jag fick reda på hade psoriasis också. Och det var också den här tiden då jag gömde mig. Så han var ju faktiskt också den första som fick se mina utslag och faktiskt röra dem och sådär. Hur många i Sverige är det som har det nu? Det är mer än 250 000 människor. Och en tredjedel av dem alltså har ingen behandling då. Oj. Du, kan du visa hur det ser ut idag? För idag är en bra dag. Ja, idag är en jättebra dag. Ja, då ser det ut så här. Men nu det ser det väl ut så här liksom. Ja. Alltså, det syns ju fortfarande. Men för mig så är det väldigt stor skillnad på lite. Och så ser det ut på benen också. Det ser ut typ så här. Ja. Runt hela kroppen. På hela kroppen kanske. Man ser då lite på magen. Ja, precis. Man ser lite igenom det. Men ingenting i ansiktet. Det verkar lägga sig på vissa delar av kroppen. Jag har lite här och så har jag ögonbryn och så här. Men ansiktet, där kan man ju täcka med smink och sånt där. Och det har man också blivit expert på nu med sina dagar. Så det är lite ovanligt i ansiktet och på händerna faktiskt. En del har det, men många har sin psoriasis under kläderna. Och därför är den så mycket mer vanlig än vad man tror. Man döljer den. Hur ofta är vi sådana här böjområden också? Armbågar, knäveck och så vidare. Knän, armbågar och hårbotten. Kan du ge Elinor hopp om forskningen är så... den är på väg framåt helt enkelt. Det är viktigt också att bli vän med sin sjukdom och faktiskt visa andra att det här är någonting som inte är fult utan det är... Nej, alltså, man kan läsa och se det vackra i det liksom. Det tycker jag. Jag tycker det kan vara vackert. Får du sårande kommentarer fortfarande? Ja, alltså, inte i vardagen skulle jag inte säga, men det hände ju typ här för några månader sedan att jag satt på tunnelbanan med en kjol. Och då var det några killar bakom som satt och skrek att jag var äcklig och borde gå av för att jag smittade. Så jag vet inte fan vad jag sa. Men det